Välkomna till detta extra KF. Ska vi se, de som inte har loggat in kan ni få gärna göra det. Det är 74 närvarande, 75. Jag vet att vi alla vill vara ute och kampanja och möta väljare. Men detta ärendet är väldigt viktigt för Göteborgs stad. Därav det extra KF. Så jag är jätteglad att ni är här idag. Vi håller oss till ämnet. Korta anförande. Så att vi sen kan gå ut och möta väljarna. God ton förväntar vi oss att ni har. Vi är alla demokratiskt valda och det ska vi respektera. Så, då börjar vi. Ärende 1. Bestämmande av tid för justering. Och då frågar jag er om protokollet för dagens sammanträde, om det kan justeras i direkt anslutning till sammanträdet. Tack så mycket. Ärende 2. Anmälan av Länsstyrelsens beslut att utse Sivert Aronsson L till ny ersättare i kommunfullmäktige istället för Hanna Linnea Wettermark L. Kan Länsstyrelsens beslut antecknas? Ja. Finner så. Ärende 3. Anmälan av Länsstyrelsens beslut att utse Villikela S till ny ersättare i kommunfullmäktige istället för Joakim Hagberg S. Kan Länsstyrelsens beslut antecknas? Ja. Tack så mycket. Då har vi ärende 4. Antagandet av detaljplan för verksamheter vid Pressvägen inom stadsdelen Sörred i Göteborg. Kommunstyrelsen föreslår att detaljplan för verksamheter vid Pressvägen inom stadsdelen Sörred i Göteborg antas. Och vi har en talarlista. Vi börjar med Hampus Magnusson M och därefter Henrik Munk D. Varsågod Hampus. Tack för det, fru ordförande, fullmäktige, göteborgare. Det här är verkligen en historisk dag för oss göteborgare och för oss politiker. Sträck på er tycker jag, alla inne i salen. Det här är också en historisk dag för svenskt näringsliv, för Volvo och för Northvolt. Det här är en historisk dag för hela Sverige som nation. Den detaljplan som vi idag ska anta är en förutsättning för att stärka Göteborgs särställning som hjärtat i den moderna elektrifierade industrin. Tack vare enade politiker som den här gången verkligen satt stadens bästa framför allt annat och varit snabbfotade och målinriktade. Det som faktiskt en gång var det som kallades för Göteborgsandan. Så har vi rått hem den största näringslivsinvesteringen i modern tid. Men jag vill inte bara tacka för ett gott samarbete, alla förvaltningar och alla nämnder och bolag. Utan jag vill också tacka våra fantastiska tjänstemän som verkligen här i konkurrens med 40 olika sites runt om i Europa varit med och kämpat och tagit hem den här investeringen och fått den här planen på plats i rekordtid. Mindre än ett år har man tagit fram en plan i mästarklass. En plan som kommer vara med och stärka Göteborg som sagt som det moderna hjärtat i den moderna industrin, den elektrifierade industrin. Och vi gör det också på ett sätt där vi löser trafiken på ett bra sätt, både för gående, cyklister, bilar eller om man vill ta sig dit med kollektivtrafik. Och vi utvecklar Torslanda och ett område som tidigare också har varit avsett för just det här ändamålet. Inte bara det, vi har också varit noga med att om det är växt och djurliv som finns på platsen tas om hand. Och det har man jobbat med hårt under sommaren för att komplettera den här planen så att den verkligen går hela vägen. Och man har gjort det på ett fantastiskt sätt och en del arter har redan placerats om och till och med fått sin första kull med ungar. Så att det här är verkligen en plan som är med och bygger det moderna, gröna, ekonomiskt hållbara Göteborg. Därför så yrkar jag bifall till tjänsteutlåtandet men också bifall till det tilläggsyrkande som har kommit in att vi självklart, som vi brukar göra, har koll och följer upp ekonomin. Det gör vi alltid. Men läser man de här underlaget så är det över 1 miljard i skatteintäkter räknar man med.
uppe i det spannet som vi kommer att dra in på där. Så det här är bra för Göteborg. Bifall, tack för mig. Då var nästa talare Henrik Munk D, därefter Stina Sivén Fi. Varsågod Henrik. Tack ordförande fullmäktige. Jag vill också börja med att tacka alla de medarbetare och chefer i nämnder och bolag som har lagt extra kraft på detta för det här fantastiska resultatet som Hampus just beskrev. Och jag är såklart också väldigt tacksam för att vi har ett näringsliv som är så drivande i grön omställning. Vi får ju påminna oss om att detta är inte bara någonting som sker av sig självt, utan detta är ju bland annat relaterat till att Volvo Cars har ett uttalat mål att så snart som möjligt sluta att tillverka bensin- och dieselbilar överhuvudtaget, och de driver på oss politiker att fatta beslut om tuffare regler. Så att det är lite omvända roller, eller ja, det är i alla fall näringslivet som driver på här. Det är bra. Men i kontrast till hur effektivt vi har jobbat i kommunen med detta, så är det ju så att vi är ganska långsamma ofta med planer och program och strategier. Det tog 4 år att uppdatera miljöprogrammets handlingsplan här för ett tag sedan, bara för att uppdatera lite ord och punkter, och ingenting händer. Så att här finns mycket att lära att jobba effektivare. Men nu när vi fattar det här mycket, mycket positiva beslutet, så är det ju då viktigt också att beslutsunderlaget är korrekt, för att det alltid ska vara korrekt och komplett. Och i det innefattar ju att när man beslutar om en detaljplan, så ska de samlade ekonomiska konsekvenserna för staden vara beskrivna. Och i alla fall vad jag har kunnat läsa mig till, så är det ju då vissa delar som inte är tillräckligt tydligt beskrivna. Och det är det som framgår då av det här tilläggsyrkandet, att det alltså görs en investering om 500 miljoner, och det är helt i sin ordning, och det finns ett avtal att de berörda bolagen ska betala detta över tid. Men det är ett ekonomiskt åtagande, och en där den slutliga eventuella risken ligger på oss i staden, och därför behöver det ingå i underlaget. Och den andra delen som också Hampus var inne på här, att det finns ju naturligtvis oerhörda positiva ekonomiska effekter för oss som kommun, men för samhället i stort. Och det tycker jag skulle vara bra. Jag hade gärna sett det mer tydligt utskrivet i det här tjänsteutlåtandet, men därför så är då förslaget att kommunstyrelsen inom ramen för fortsatt rapportering beskriver detta, så att vi alla får ett bra underlag på hur mycket de här näringslivets satsningar betyder. Och det kan man ju sätta i ett perspektiv till att vi har brist på mark och annat för att näringslivet ska kunna snabbt etablera nya verksamheter och så vidare. Så allt slutet gott och allt gott på den här sommaren, och så får vi se hur fortsättningen blir på den här terminen som vi hoppas blir alldeles bra. Och tack för sommaruppehållet, ordförande Anneli. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut samt mitt inskickade tilläggsyrkande. Tack. Då var nästa talare Stina Sivén Fi, därefter Karin Player MP. Varsågod Stina. Vi har en klimatkris, och vi har också en kris vad det gäller biologisk mångfald. Vi politiker behöver klara av att hantera båda dessa kriser parallellt. Vi kan inte ställa den fossilfria fordonsflottan och bevarande av biologisk mångfald mot varandra. Vi kan inte prioritera bort de demokratiska processerna i en tävlan om att just Göteborg ska få en batterifabrik. Vi behöver ställa om, och vi behöver ställa om snabbt. Vi behöver batterifabriker och elektrifiering för att möjliggöra total utfasning av fossila bränslen. Men att fortsätta leva som förut, men göra det på el istället för fossila bränslen, är inte hållbart. Vi måste också minska privatbilismen. Alla världsmedborgare kan inte åka bil. Alla göteborgare kan inte åka bil. Om vi ska ha en chans att hålla den globala uppvärmningen på en nivå som ger utrymme för mänsklig civilisation under kommande århundrade. Vi måste inse att vi inte kan fortsätta leva som förut. Vi måste ställa om vår livsstil. Vi ser hur storskalig elektrifiering kräver mängder av mineraler och metaller. Vi ser gång på gång hur utvinning av dessa leder till att värdefull natur förstörs och mänskliga rättigheter kränks. När kobolt utvinns i Kongo, när litium utvinns i Argentina. Vi ser att värdefulla naturområden och skyddade arter drabbas för att Göteborg med rekordfart ska avsätta mark för att ge plats åt en stor batterifabrik.
Trots kompensationsåtgärder kommer permanent skada ske på miljön. Vi ser att det finns risker att giftiga ämnen, PFAS, skulle kunna förorena dagvatten. Något som länsstyrelsen anser gör att planen, som det ser ut idag, inte kan accepteras. Vi i FI är även kritiska till den uppenbara särbehandling som kommunen gett vissa stora företag för att snabbt få tillstånd för denna fabrik. Det är absurt att vi idag har ett extrainsatt möte för en enda fråga och att mycket annat har lagts på hyllan för att just det här projektet ska få högsta prioritet. Det är oacceptabelt att samrådet med allmänheten, där de får rycka till, avslutades innan planen var färdig utan fortfarande skulle kompletteras. Den demokratiska processen har prioriterats ned när politiker och stora företag har bestämt sig. Det är inte okej. Vi är inte emot att etablera en batterifabrik i Göteborg. Viss bilism, kollektivtrafik och andra fordon kommer fortsätta behövas och det behöver elektrifieras. Och vi måste ställa om snabbt. Men vi har fler än ett miljö- och klimatmål. Och för att ha en chans att nå dessa behöver vi kunna ha flera tankar i huvudet samtidigt och göra detta på ett bättre sätt. Vi kan inte rädda klimatet på bekostnad av naturen. Vi delar Naturskyddsföreningens bedömning i frågan. Vi kan göra bättre. Därför anser vi att det inte är aktuellt att rösta ja till denna detaljplan idag. Vi i Feministiskt initiativ har landat i att vi i första hand yrkar på återremiss för vidare beredning och i andra hand avslag på detaljplanen. Då var nästa talare Karin Pleijel, MP, och därefter Jonas Athenius, S. Varsågod Karin. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och åhörare. Klimatkris, klimatupphettning, ett gigantiskt hot som vi, mänskligheten, utsätter oss själva och framförallt våra minsta för. Den här sommaren har ingen kunnat undgå rapportering om hetta, torka, bränder som förstör matproduktionen i södra Europa. Något som forskare och modeller har visat i decennier. Delar av både kunder och näringsliv är nu lyhörda. Om än sent, 5 över 12 kan man tycka, som har kämpat sedan 80-talet för att vända utsläppskurvorna. Men klockan är fortfarande 5 i 12 när det gäller att förhindra de värsta konsekvenserna av klimatupphettningen. Och jag imponeras av farten i elektrifieringen. Sent, men nu är det 100 knyck. Framtiden ligger inte i förlegad, den ligger i ny teknik. Att lösa klimathotet är dock ingen quick fix, då hade vi aldrig hamnat här. Det handlar för mig, för om jag ska citera FN:s panel för biologisk mångfald, om en genomgripande systemförändring. Det kan låta tufft, men det är fullt möjligt om de förändringar vi gör nu inte är konstgjord andning på ett förlegat system, utan steg för steg leder oss till ett på riktigt hållbart samhälle. Förändringen kräver en tydlig kompassriktning och omställning av konsumtion och produktion i just denna riktning. Och ett exempel är elektrifieringen av fordonsflottan. Många problem kvarstår. Vi måste använda energi och resurser klokt, minska trafikarbetet och minska överkonsumtionen. Men bilen är en viktig del för hur människor kan arbeta, mötas, leva, se nya delar av världen. Därför är batterifabriken ett välkommet inslag som kan bryta med Göteborgs fossila tid. Vi byter oljecisterner mot batterifabriker. Etableringen av Northvolt sker i ett område nära Volvos fabriksanläggning och det är bra att närheten är så stor mellan batteri och fordon. Men läget är på andra sätt problematiskt. Hur kommer de som arbetar här kunna pendla hållbart? Nya busslinjer och sträckor planeras, men det är avgörande att de blir så attraktiva så att de faktiskt använder kollektivtrafiken. Och det är viktigt att säkra och smidiga cykelvägar också finns. I underlaget benämns behovet av en snabb cykelväg för pendling och en för rekreation. De behövs båda två. Och med detta vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack Karin. Då var nästa talare Jonas Athenius S och därefter Emelie Börnfors C. Varsågod Jonas. Tack för det ordförande och fullmäktigeledamöter göteborgare. Göteborg har alltid varit en industristad. Och ända sedan de första kanalerna drogs upp, Hisingens kajkant bebyggdes och staden växte upp ur sin vallgrav.
så har Göteborg präglats av hantverk, av strävsamhet, av hårt arbete och av företagsamhet. Och när varven bommade igen och 90-talskrisen slog till, då var det vissa som spådde att industrin skulle försvinna. Vi hade väl till och med en statsminister, det är väl ett årtionde sedan nu, som uttryckte sig att industrin var basically gone. Tänk så fel man kan ha. Northvolts etablering innebär att Göteborg tar ett viktigt steg in i den gröna industrialismen. Det klimatomställning innebär att utsläppen minskar samtidigt som välståndet ökar. Batterifabriken och de tillhörande investeringarna, de kommer skapa tusentals nya jobb. Vanliga människor, knegare och göteborgare, kommer sätta sig på bussen eller i bilen, driven på ren el och kanske innehållandes stål utan kol, för att åka och producera batterier. Och som jag sa innan så har Göteborg alltid varit en industristad. Och med den här etableringen så kan vi konstatera att det är exakt det vi också fortsatt kommer vara. Det kommer kräva mycket av oss politiker framöver. Men jag hoppas att vi tillsammans kommer jobba för nästa etablering, nästa och den efter det. För klimatomställningen fungerar bara när den skapar jobb med schyssta villkor och för invånare i hela vår stad. Och med det så vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut, men också till tilläggsyrkan från Henrik Munk. Tack! Och då var nästa talare Emelie Börnfors C och därefter Martin Wannholt D. Varsågod Emelie. Tack ordförande, kommunfullmäktigeledamöter, ersättare och övriga åhörare. För mig är det självklart att yrka bifall till det här förslaget idag. Jag yrkar också bifall till tilläggsyrkandet från Henrik Munk. Och jag ser framför mig att det här blir ett bra beslut för jobben i Göteborg, för klimatet och inte minst för hela Göteborgs utveckling framåt. Tack. Då var nästa talare Martin Wannholt D, därefter Daniel Bärmar V. Varsågod Martin. Tack fru ordförande. Ja, det är en glädjens dag i Göteborg och flera här före mig har haft fina tal. Hampus, jag tackar för det. Alla har skött sig nästan, inte riktigt, men vi kommer till det. Jag vill börja ändå med att tacka våra fantastiska tjänstemän i den här stan som har jobbat så bra tillsammans, både inom vår stora organisation som ni alla vet är komplex och med näringslivet som vill nu komma in och investera så mycket mer. Det handlar inte bara om en batterifabrik och att vi tar ett stort kliv till i elektrifieringen lokalt här. Det är ju så mycket forskning och gemensam forskning som kommer hit. Och det blir väldigt svårt för ägarna till Volvo skulle vilja flytta. För nu sitter ni fast här och det ska ni vara glada för nu har ni fullt stöd. Och det är precis det vi som har fått förmånen i kommunstyrelsen och kommunstyrelsens arbetsutskott att träffa och vara med lite i den här processen. Även som jag sa, det är tjänstemännen som har gjort jobbet. Där var de ju väldigt noga med det som avgjorde valet, att man valde Göteborg. Det fanns ju rätt tuff konkurrens. Det var att vi var politiskt eniga. Både Daniel Bärmar och Axel Josefsson som var de första och som främst talade när vi var ute och träffade dem allihopa, lovade dyrt och heligt att här ändras ingenting på grund av eventuella ändringar i maktbalansen efter val. Det var en trygghet när man ska göra en så långsiktig och stark investering. Därför är det väldigt beklagligt att höra FI här idag. Det är ju nästan som man hoppas att de opinionssiffror som syns i GPs lokala skulle gälla. Eftersom det sprider ju ingen glädje när vi har sagt i politisk enighet här att vi stödjer den här gröna omställningen, vi stödjer de nya jobben. Sen har det kommit upp lite mer smolk i bägaren. Jag är ledsen för det. Min tid rinner iväg så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och till Henrik Munks tilläggsyrkande. Jag har en minut kvar men jag har mer att säga Hampus. Och det är ju att vi såg i veckan nu ett utspel från Miljöpartiet att vi inte ska ha någon tvärförbindelse. Nu är det på det viset att vi har 2500 bostäder i planen ute i Torslanda. Många av de här 3000 anställda och alla de tillkommande ska ju ha nära till jobbet. Och då, oavsett om man åker bil eller åker buss och lösa trafikproblemen här så att bussen får kortare sträcka. Och detta ingår ju också att ha varit med i konceptet, Karin, och du har varit enig och så går du ut. Jag utgår från att det är ett vanligt valutspel, att du bråkar, för det är en ny väg. Det är ingen ny väg, det är en ersättningsväg.
Men det här var smolk i bägaren och det hade jag inte väntat för dig, för du har läst handlingarna och vet hur detta ingår, hänger ihop i konceptet. Så att här kom vi hit för glädjens dag. Ett parti säger nej och ett kastar smolk i bägaren. Jag ber alla att nu anstränga er för Göteborgs framtid och den gröna omställningen. Tack. På detta anförandet har Karin Pleijel, MP, begärt en replik. Varsågod, Karin. Tack för ordet. Martin Wannholt tycks tro att vi lever på 1900-talet. Det var då vi ökade bilismen med ett antal procent varje år. Så fort befolkningen ökar så ökar bilismen. Vi har hamnat i ett bilsamhälle där många inser att vi är på väg käpprätt åt skogen. Om vi ska vända de här kurvorna, Martin, då kan vi inte bara fortsätta som förr. Då måste vi göra någonting annat. Varje investering som ökar trafikarbetet, det motoriserade trafikarbetet, varje investering som leder i fel riktning. Om 8 år ska vi vara klimatneutrala. Om 8 år ska vi minska trafikarbetet med 25% från 2020. Det här är viktiga målsättningar om vi ska ha genom framtid till våra barn. Kontrareplik är begärd av Martin Wannholt D. Varsågod, Martin. Ja, det är lustigt att höra detta när vi pratar om elektrifiering av just bilar i det här fallet. Nu är det så att med tvärförbindelsen så blir det kortare sträckor. Så även om vi tar bort alla bilar, Karin Pleijel, så vet du lika väl som jag att varje sparad kilowattimme är den absolut bästa kilowattimmen för klimat, för miljö, för framtiden. Och det gör vi genom att bygga tvärförbindelsen. Och det vet du om, så att jag ser det som ett politiskt utspel och det ska vara jätteskönt att höra om S kunde gå upp bara och säga att det här inte ligger på förhandlingsbordet vid ett dåligt val utifrån mitt perspektiv. Tack. Innan jag släpper in Karin Pleijel, MP, så vill jag bara påpeka att ärende 4 handlar om ett antagande av detaljplan för verksamheter vid Pressvägen. Men Karin Pleijel har begärt en replik och det ska du få. Varsågod. Ja, är det något som är väl beforskat, Martin Wannholt, så är det att fler vägar leder till mer biltrafik. Och om man vill göra en asfalts- och bullerö av Hisingen så gör det. Men jag ställer inte upp. Jag tycker det är en grön ö som vi ska vara stolta över. Vi ska ha hållbara transporter i framtiden. När vi bygger nytt, när vi till exempel bygger för pendling, då är det framförallt med kollektivtrafik och cykel som vi ska göra det. Och då blir det hållbara transporter och inte den utvecklingen som skenade på 1900-talet och som vi måste bryta. Tillbaka till talarlistan. Daniel Bergman V, därefter Jörgen Fågelklo SD. Varsågod, Daniel. Ja. Tack ordförande, fullmäktige Göteborg. Jag trodde stolen gick högre, men det gjorde den inte. Men det räcker för mig. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Det här har ju varit en lång process. En process som handlar om en stor investering för framtidens Göteborg. Och det är framtidens industri. Och industrin är en viktig del av Göteborgs utveckling och kommer så vara under mycket lång tid. Vi ska vara stolta över att Göteborg är en del av den utvecklingen som innebär att vi bygger ett mer klimatsmart samhälle. Och det är den absolut viktigaste faktorn här. Det betyder inte att vi, när vi tar den här planen, att allting kommer att vara klappat och klart. Utan det här är ju början på en ganska lång process när det gäller både att bygga, att säkerställa att transporter fungerar och de utbildningar som krävs för att de jobben som den här industrin kommer generera faktiskt kommer att kunna genereras på rätt sätt och med goda villkor för de som jobbar där. Så det är en lång resa kvar, men det är en positiv grundplåt som vi nu lägger för framtiden. För att säkerställa att Göteborg i alla fall drar ett strå till stacken för ett bättre och mer klimatsmart samhälle. Från Vänsterpartiets sida är vi positiva till den utvecklingen, men vi kommer också hålla alla de här och fortsätta diskutera alla de frågor som kringgärdar den här investeringen. För det är fortfarande så att den har en stark miljöpåverkan. Det är så att alla de här företagen inte alltid har de bästa arbetsvillkoren i samband med sina etableringar. Det är så att det finns ett antal problem kopplade till transporter och kring att bygga Göteborg hållbart runt den här investeringen. De är inte lösta, alla de frågorna. Vi kommer fortsätta bevaka dem. Men vi ska absolut vara stolta över att vi är en del av att ställa om industrin till en mer klimatvänligt till en mer klimatvänlig grundläggande infrastruktur helt enkelt. Så, tack för mig.
Då var nästa talare Jörgen Fågelklo SD och därefter Axel Darvik L. Varsågod Jörgen. Tack för ordet, fru ordförande. Ledamöter, åhörare, göteborgare. Jag vill först börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut samt tilläggsyrkandet från Henrik Munk också. Mycket har sagt från den här talarstolen, bland annat inledande från Hampus, mycket bra. Jag delar Jonas Atenius tal här, så jag tänkte egentligen bara att vi skulle gå upp och klubba detta, men det här blir lite lovord till Göteborg. Och det är ju fantastiskt naturligtvis att vi får hit den här batterifabriken, för näringslivet är motorn i stan. Det är som sagt jättetragiskt här att vi hör ett parti som inte står bakom detta. För att kommun och stat kan inte ge ut en enda krona i bidrag eller välfärd om man först inte har tagit den från någon annan. Och den där någon annan måste ha tjänat in den genom att ha arbetat. Det är så välfärden fungerar. Det är så vi bygger vårt samhälle. Det är så vi bygger välfärden. Att människor måste komma i arbete och då får vi in pengar till välfärden. Så att det är en fantastisk dag för Göteborg. Sen står vi naturligtvis inför stora utmaningar ute på Hisingen. Många människor förhoppningsvis kommer att bosätta sig här och jobba här. Vi kommer ha biltrafik, pendling, skolor, välfärd. Allt det här måste byggas ut. Och det finns en liten oro där ute. Men det kommer vi lösa, för det här är politik när den är som bäst. När vi gör det som är bäst för staden och vi går tillsammans och gör det. Så det är en bra dag för Göteborg. Så att med det yrkar jag bifall till de yrkanden jag sagt. Tack och lycka till i valrörelsen. Sen skulle jag egentligen vilja säga en sak. En person har varit här. Jag ska inte ha någon allmän politisk debatt här. Men att vi måste börja om. Vi måste ställa om. Vi måste göra någonting som vi inte har gjort i livskris. Jag hoppas att ni partier som sätter upp plastlaminerat skyltar med buntband, ta bort dem efter det. Eller inte använda dem överhuvudtaget, för det är skadligt för miljön. Tack. Så, då var nästa talare Axel Darvik L och därefter Karin Pleijel MP. Varsågod Axel. I would like to address the need to make Gothenburg a more international city in line with this investment, and I hope that this will not be the last one. To my knowledge, Gothenburg is the only city in Sweden that has two names, Gothenburg and Göteborg. Our slogan is a sustainable city open to the world, and we welcome tourists and visitors from around the world. But enable to make the green shift and also become a truly leading tech hub in Europe, we need to take better care of skilled employees that comes to Gothenburg. Our tech industry rely on international staffing more than ever. With the zoning of this big battery plant, our businesses makes a huge investment. The result in new jobs, not only associated with the joint venture between Northvolt and VCC. We can expect that the engineering companies, IT firms and different subcontractors will also grow. And in fact, we are already in an international labor market. In order to make these industries prosper, we also need to attract highly educated employees and entrepreneurs from other countries. And to be honest, there is more to need to be done. And I think that there's mainly three things. First and foremost, everything starts with good schools. Many highly educated families arrive here, and one international school is not enough. And we don't have any English-speaking profile classes. They might stay for just a short while, but many of them will also stay here for the rest of their lives. They don't know from the beginning. And that's something. Then, of course, learning Swedish, it will be compulsory, but also keeping up in other subjects and enhancing English is important. The second thing is that we also need to increase the availability of housing for people that come as inbound. This has not been a target group so far. We need to create a more flexible system so that personnel don't turn down an offer here because they don't lack appropriate housing. And finally, I think that we also need to be better in addressing the need for public information in English.
We have had English as a compulsory language for all of you or for school children since the beginning of the 60s. And many companies also have English as a second language. I think it would be appropriate also for Gothenburg to have English as its a second language. With this, I will say welcome till alla nya göteborgare som kommer jobba på den här batterifabriken och bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Då var nästa talare Karin Pleijel MP och därefter Grit Fjällmose V. Varsågod Karin. Thank you. Why did Northvolt choose Gothenburg? I'll take this in Swedish, but one reason I know was because we have a high-quality international school in Gothenburg with the International Baccalaureate Program. Ja, internationella skolan, eftersom man behöver kompetens från utlandet och det är ofta från asiatiska delar av världen där den här kompetensen finns. Det finns naturligtvis många skäl och ett skäl är ju också att vi har haft ett väldigt bra arbete där Business Region Göteborg har gjort en stor insats och tjänstepersonerna som jobbar där. Jag vet också att Northvolt önskade att ha närhet till järnväg för sina godstransporter. Och jag kanske har en naiv tro men ändå hopp att vi har ju ett industrispår ut till Volvo. Kanske skulle detta på något sätt kunna användas för att inte få många mer tunga transporter till fabriken. Miljöpartiets vision för en framtida industrietablering i Göteborg handlar om att vi ser järnvägen som ett nav och planerar i god tid hur man kan använda det för att just inte öka tunga transporter på väg. Sen vill jag också säga att det finns ett område inom det här planområdet som är starkt förorenat av PFAS. Och det är väldigt viktigt att vi ser till att detta inte kommer ut i vattnet utan att vattenkvaliteten håller god status. Och vi vet att det finns ett uppskattat fågelvik, Torslandaviken, en uppskattad både av fåglar och fågelskådare. Och att det blir inte påverkar detta negativt på något sätt. Det finns också naturvärden som kommer gå till spillo i själva området där exploateringen sker. Och där håller man nu på att kompensera. Det är grod och kräldjur som flyttas till andra orörda områden. Det är holkar och högstubbar som sätts upp för att de djur som nu blir av med sin livsmiljö kan hitta nya hem. Och det är viktigt att de här åtgärderna blir lyckosamma. För vi vet att den biologiska mångfalden är en av våra räddare i klimatkrisen. Och jag har förstått att man kommer följa upp detta under flera år, vilket är bra. Tack. Då var nästa talare Grit Fjällmose V och därefter Kalle Bäck KD. Varsågod Grit. Igår på KS så nämndes det att detta är ett exceptionellt projekt. Och det är det ju på många sätt. Och vi har alla ställt oss bakom projektet av de politiska skäl som tidigare talare har nämnt här. Vi är också alla medvetna om att det finns exceptionellt många frågor som inte är utredda. En massa synpunkter, miljö, dagvatten, PFAS, trafik, tillgänglighet, överklagande med mera. Som enligt TU kommer att beaktas under tidens gång. Och som i det läget att projektet skulle haverera kan falla tillbaka på staden. När vi nu idag i KF ställer oss bakom detta så innebär det att vi i KF enligt juristerna anser att underlaget är tillräckligt. Ingen kan i efterhand överklaga på att vi inte fått tillräckligt med information. Vi har ett mycket gediget underlag där även många risker lyfts. Men där det samtidigt anses helt möjligt att säkerställa att alla dessa elimineras under processens gång. Jag litar också på att detta är möjligt. Men det beror just på att jag har tillit till er. Tillit till att det ömsesidiga förtroendet som staden och exploatören har visat varandra under förhandlingarna hittills även fortsättningsvis ska kunna upprätthållas. Och i det sammanhanget kan jag inte komma förbi min känsla av att det är så många andra gånger
där vi i detalj i förväg efterfrågar kostnader, effekter, ekonomi, innehåll, måluppfyllelse och diverse indikatorer som ska vara uppfyllda. Jag hoppas att vår tillit i detta sammanhang inte ska komma på skam och att vi också hädanefter ska kunna ta med oss denna benägenhet att känna förtroende och tillit också till andra samhällsaktörer i framtiden. Tack. Då var nästa talare Kalle Bäck, KD. Varsågod. Tack för ordet, ordförande, fullmäktige, göteborgare. Jag kan börja med att instämma i det som bland annat Hampus, Axel och Emily sa. Fordonsindustrin och hela transportsektorn genomgår en fantastisk omställning just nu. Med nya bränslen, inte minst elektrifieringen, så minskar utsläppen trots att, och samtidigt så kan trafikvolymen öka. Det är en fantastisk utveckling som pågår. Samtidigt så kommer den här etableringen att leda till fler jobb naturligtvis i vår stad och föra den stolta industritraditionen vidare. Så att jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och även tillägget från Henrik Munk och hoppas att vi kan gå till beslut. Tack för ordet. Talarlistan är tom. Kan vi anse att överläggningen är avslutad? Finner så. Tack Lina. Under överläggningen yrkar Karin Pleje, Daniel Bergmar och Axel Darvik bifall till kommunstyrelsens förslag. Hur tar jag ner? Är det bara den med pilen där eller? Jag kan göra så. Nej. Jag har skrivit det på en skärm, det är därför det kommer fler yrkanden. Lugn. Hampus Magnusson, Henrik Munk, Jonas Athenius, Emily Börnfors, Martin Wannholt, Jörgen Fågelklo och Kalle Bäck bifall till kommunstyrelsens förslag och tilläggsyrkandet från Henrik Munk från den 18 augusti 2022. Stina Sevén, i första hand återremiss till kommunstyrelsen i enlighet med yrkande från FI den 18 augusti 2022 och i andra hand avslag på kommunstyrelsens förslag. Jag ställer först proposition på dels återremiss och dels avgörande idag. Om den senare bifaller ställer jag proposition på kommunstyrelsens förslag och därefter bifall respektive avslag på tilläggsyrkandet. Enligt kommunallagen kan ett ärende återremitteras om det begärs av minst en tredjedel av de närvarande ledamöterna, det vill säga 27 ledamöter om detta inte har gjorts tidigare. Godkännes denna propositionsordning? Ja. Beslutar fullmäktige att återremittera ärendet? Ja. Avgöra ärendet idag? Ja. Jag finner att fullmäktige har beslutat att avgöra ärendet idag. Votering har begärts och ska verkställas. Då är det ja för avgörandet idag, nej för återremiss. Alltså ja för avgörande idag, nej för återremiss. Klart för omröstning. Ska vi se, nummer 32. Eva? Eva? Du röstar grönt ja, det antecknar vi. Anna-Karin Hammarstrand? Röstar grönt, tack, det antecknar vi. Mats Arnsmar? Du luktar grönt, hörde jag det? Tack. Och Kristina? Nej, Kristina. Krista, förlåt. Tack, då var det fyra grönt. Är nu klara, nu. Tack. Då stoppar vi. Då blir det tre till. Då har fullmäktige med 79 röster mot ett nej bifallet. Nej, förlåt mig. Förlåt mig. Fullmäktige har med 79 röster mot ett beslut att avgöra ärendet idag. Då har vi kommunstyrelsens förslag. Bifalles kommunstyrelsens förslag? Ja.
Avslås kommunstyrelsens förslag? Jag anser att kommunstyrelsens förslag har bifallits. Klubban hade fallit. Slutligen har vi tilläggsyrkandet från Henrik Munk. Bifalles tilläggsyrkandet? Ja. Avslås tilläggsyrkandet? Jag finner att tilläggsyrkandet har bifallits. Jag finner att tilläggsyrkandet har bifallits. Det var inte lätt att läsa från en skärm, så tack för att ni hade tålamod. Så, det var det sista ärendet och klockan är 20:06. Tack så mycket och god kväll.